10. Nej, 5, 4, 3, 2, 1, start 40. Höger 5, 80. Och krönet 100. Och sten höger 3 plus över krön. Sten höger 3 plus över krön här. 50. Och höger 4 över krön. Höger 4 över krön, 40. Och vänster 6, 80. Och höger 6 över krön, 180. Ja, 180. Och höger 5 till vänster 3 plus över krön. Höger 5 till vänster 3 plus över krön. 3 plus här. 30. Och höger 2 plus. Höger 2 plus här. 180. 50. Vänster 3 minus. 40. Och sen höger 3 plus över krön. 3 plus över krön här till. Till vänster 2 plus om ni är för minus. Till vänster 4 plus 30. Vänster 4 minus som öppnar halv lång och lite något. Satt upp prångt över krön. 50 höger 3 plus. Och 40 öppen vänster 1. Öppen vänster 1 här. 30. Höger 2 plus som öppnar och nyper något i väg själv. 40. Och vänster 2. Till krön 40. Dubbelvarning vänster 5 minus. Till honom höger plus i väg själv. Smalt över krön. Honom höger plus här. Smalt. 30. Höger 5 över krön, 30 och vänster 2 plus. 80. Vänster 5 minus. Halv lång som nyper 4 plus över lyft. Nyper 4 plus här över lyft. 80. Och höger 5, 50. Hoppas upp kort vänster 3, prångt över krön. Prångt över krön. Till höger 2 plus. Förlåt. Vänster 3 plus. Till höger 2 plus, halv lång över krön. Till uppen vänster 1. Till uppen vänster 1 alltså. 40. Vänster 3 minus. Och höger 4 plus 50. Och krön till höger 4 plus sen inner. 4 plus här sen inner. Till vänster 4 plus 40 och sen vänster 3 plus över krön. 50. Krön till vänster 5 minus 40. Och höger 6 60. Och höger 5 minus som nyper över lyft. 5 minus som nyper över lyft. 200. Och krön ner 80. Och pass upp höger rätt i vägskälsen innen. Krön ner 80 och pass upp höger rätt i vägskälsen innen. Åh fy fan. Var det här? Ja. 1. Och vänster 3 över krön till. Höger 5 minus som nyper 3 plus över krön. Nyper 3 plus här. 100. Och vänster 6 över lyft över krön. Vänster 6 över krön 80. Och höger 4 plus över, höger 4 över krön. 40 och vänster 3 över krön sen inner. Till höger 4 minus 30. Och vänster 3 smalt upp i vägskäl 40. Och vänster 3 plus till höger 2 minus. Till höger 2 minus 150. Vänster 3 plus 30. 3 plus är 30 och höger 4 minus. Höger 4 minus 60. Och vänster 3 plus till höger 3 plus och 50. Och kort vänster 4 plus 30 förbi vägskäl. Och pass upp vänster 2. 2 här. 80. Höger 2. 60. Höger 2 här. 60. Lyft. Det är kört, det är kört. Parkera. Kuken. Gick det bra? Ja, det är bra. Det är bra med dig. Ja, det är bra. Du måste ut och vara nu. Ja.